Hej allihopa, det var Linda här. Idag så ska jag göra en ny challenge och jag kommer att göra en makeup enbart med att använda mina fingrar. Så att jag kommer inte använda några penslar, inga puffar, inga svampar eller applikatorer, utan jag kommer bara använda fingrarna. Och det här har jag aldrig gjort innan och jag tycker det här ska bli sjukt intressant att se hur jag lyckas med det här, för att jag är en sån där som alltid använder penslar när jag sminkar. Så vi får se hur det här går. Tillägga ska göra att den här sminkningen ska jag kunna gå ut med sen. Det här ska inte bli ett skämt, utan det här ska bli snyggt på riktigt. Så vi får se hur det här blir. Så det är bara hänga på, så kör vi. Så, jag kommer börja med foundation. Foundation kan jag inte tänka mig så det är jättesvårt att lägga. Utan puff, svamp så här. När ni gör såna här så var noga med att rengöra händerna innan, så att ni inte får massa bakterier och grejer i eran hud. Jag försöker hitta på någon taktik här, för att jag vill inte, eftersom jag är torr på vissa ställen, så vill inte jag liksom gnugga för mycket, för då kommer jag rugga upp de områdena och mina torra partier kommer synas så mycket, så jag liksom duttar in det istället på något sätt. Sådär. Någonting. Nu så ska jag gå över på concealer. Och jag är inte den som gärna petar i mina produkter, så jag kommer faktiskt använda skaftet på en pensel för att ta upp det och lägga det på min hand. Och det är också just bara för bakteriernas skull, att jag inte vill ha några bakterier ner i mina produkter. Just concealer tycker jag är bra att lägga med fingrarna, för att det smälter in så bra liksom i huden istället för med pensel. Själva det här momentet var jag väl inte så jätterädd för egentligen. Det som jag har bävat mest för är ögonbrynen. Hur ska jag göra ögonbrynen med bara mina fingrar? Alltså jag fattar inte. Men jag ska försöka lösa det. För jag kommer att försöka använda samma produkter som jag använder annars. Och jag tänker då Anastasias Dip Brow Pomade på något sätt. Jag vet inte. Men jag gör samma sak där. Jag lägger det, skapar ur så här. Lägger lite på handen. Och sen så tar jag det därifrån helt enkelt. Jag får på något sätt liksom färga stråna mer än själva huden då. Får man använda tops? Ja, det får man. Eller? Får man bara använda fingrarna? Nej, jag tycker man får använda tops. Jag vet inte. Jag gör mina egna regler här nu. Jag känner så här. Blir det fel tycker jag man får använda tops. Det här var inte det lättaste jag gjort i mitt liv. Jag önskar jag hade någon form av teknik för det här, men det har jag inte. Kan man typ så här göra streck med naglarna eller... Alltså jag vet inte, det här var skitsvårt. Ja, det funkar typ att lägga med nagelspetsen. Jag antar att det är så här jag får göra eyeliner också om jag ska göra det än, så jag vet inte. Vi får se. Vi får se. Ögonbryn färdiga. Nu så går vi över till ögon. Då använder jag primer från NYX. Och det här brukar jag lägga med fingrarna, så det här är ju inga problem, känner jag. Det är däremot ögonskuggan. Jag tänkte att jag ska göra någon form av snygg sotad look på något sätt. Några bruna färger kanske. Jag lägger lite under ögat också. Oj. Så. Och jag kommer använda paletten Nude Tude från The Balm. Här finns typ väldigt många fina färger. Och jag kommer köra
Jag kommer köra sexy, den här, som är lite plommonfärgad. Och lägga i yttre ögonvrån. Man sätter verkligen på prov här hur man skulle klara sig om man glömde penslarna när man skulle på ett jobb. För det är lite av en mardröm för mig att åka iväg på ett jobb och komma på sen när man väl är där att man har glömt sina penslar. Det tycker jag är en hemsk tanke. Usch. Så, och sen kommer jag ta Stubborn, den ljusrosa skuggan där, och lägga liksom på insidan för att få lite skimmer. Så, då ska jag börja under ögonen också. Och jag ska ta samma färg där tänker jag. Och nu... Ja, jag måste ha någonting. Jag ska bara torka av mina fingrar lite. Samma skugga. Och jag kommer försöka använda... Jag vet inte. För jag kan använda naglarna här på något vänster för att få... Ja, kanske. Och så tänker jag också att jag ska lägga samma skugga in i ögonvrån här. Det här känner jag tar lång tid. Det här var så åt. Så. Eyeliner eller kajal. Jag kommer lägga från samma palett. En svart skugga som heter Serious. Och försöka lägga den med min nagel. Längs. Det känns typ som jag lägger makeup för första gången. Och inte vet hur jag ska göra. Så någonting kanske. Alright, då tänkte jag i det här med mascara, så tänker jag så här då, att böja fransarna. Ja, jag vet inte om jag kan göra det. Men mascara kan man i alla fall ta genom att lägga på fingret och liksom måla på. Så det kommer jag göra. Ta NYX Lush Lashes Mascara More to Love på mitt finger. Och sen så kommer jag att liksom ta underifrån och dutta på. Har man inga penslar med sig så har man ju i alla fall kanske en mascaraborste. Men nu kör vi allt med fingrarna så att då får det bli så här. Och sen så under fransarna. Vi har inte kommit till contouring ännu. Alright, det där blir nog inte världens bästa. Men där har vi i alla fall ögonen som är klara. Så nu så ska jag ta och typ tvätta av mitt finger. Och sen så ska vi köra lite rouge, lite contouring och lite läppar. Contour kit av Anastasia ska jag använda. Och då kommer jag först att lägga lite ljust på näsan. Bara för att få den lite smalare. Och så att den ska få lite mer form på sig. Oj, vad konstigt det här blev. Men vi kör så här. Det blir jättebra. Även på överläppen. Så ska vi köra kindbenen såklart. Och här hade det ramlat ner ögonskugga. Och sen så brukar jag även lägga lite på hakan. Och lite precis i pannan bara för att få lite lyster liksom. Så. Och sen så ska jag även köra lite shading. Det här ska bli spännande. Jag har en känsla av att det här kommer bli väldigt fläckigt. Det är alltid jobbigare på en sida där man har lite dålig hy. För att det fastnar lätt i typ gropar och där man är lite torrare. Så kör vi tinningarna. Och näsan. Och det sista som jag saknar nu är rouge. Och då kommer jag att använda, vad har vi här?
Nej, men jag gör såklart läppar också. Men Rouge Makeup Stores Glam Rose, den är så här superrosa. Alltid kul att välja knalliga färger, tycker jag. För att utmana sig själv lite grann. Plus att jag tycker den här färgen är så himla fin när man väl får ut den och att den blir så här naturligt rosig. Så. Och sen så hade jag ju tänkt mig ett läppstift också. Jag kommer använda ett läppstift från Motives som heter Nude. Där kommer jag också ta på fingret bara. Så här ser det ut. Jag har varit i min väska för länge och tappat färgen. Så någonting. Yes. Jag känner mig ganska klar, så jag tänkte att jag ska köra en liten utvärdering vad jag tyckte om det här. Basen, den känner jag den skulle jag absolut kunna köra med händerna annars också, för att, oj, jag bara smäller. Nej, men rouge och allting, just, det bländar in väldigt fint när man jobbar med händerna. Dock så vill jag fortfarande köra foundation med pensel, för det gillar jag bäst att göra. Ögonbrynen var typ helt omöjliga att göra utan pensel, men det är för att jag målar mina ögonbryn ganska mycket. Hade man haft fylliga ögonbryn och bara ska få lite färg i dem så hade det absolut gått jättebra. Ögonen var ganska svåra. Mascaran, jag har inte direkt något lyft på mina ögon just nu, och det var ganska svårt att få det jämnt både över och under ögonen, för att dels har jag naglar som är i vägen, så att men det kändes ändå ganska, jag trodde att det skulle bli värre faktiskt. Jag trodde inte att det skulle bli, för det här är ändå ganska okej, och jag känner att jag skulle kunna gå ut så här. Och hade jag glömt mina penslar på en plåtning så hade jag nog fått panik fortfarande, men jag känner ändå att jag hade nog kunnat göra det, och hade jag fått använda tops, absolut. Men förlåt, jag fuskade lite i början där, det var inte riktigt meningen, men jag tycker det här var roligt. Och har ni några fler utmaningar till mig, andra utmaningar, tänkte jag ska göra en left hand challenge också. Jag vill jättegärna tips på fler utmaningar jag ska göra, och så får ni inte glömma att gilla klippet och prenumerera på Banger Beauty, så syns vi nästa vecka igen. Så får ni ha det så bra. Hej då!